Stefan Pettersson gjorde ett mål igår. Men vilket mål! 31-årige Stefan får väl knappast plats i den svenska VM-truppen. Men hans ledningsmål när Ajax slog Twente med 6-0 imponerar verkligen. Stefan är på väg att bli holländsk mästare och efter VM väntar allsvenskt spel hos de svenska mästarna IFK Göteborg.